Så, då har vi den lite spritsad. Sen har vi bakat lite såna här små pepparkakor. De är så små så de knappt syns. Sen har vi lite frystorkade lingon. Se om vi får något. Ja, titta. Så tar vi lite råröda lingon också. Så, tänker jag mig. Och är det så att ni äger en sån här digital termometer när ni tinar upp en sån här tårta eller glassbom, så när ni ställer över den här i kylen, så använder en sån som ni har på grillen. Så att försök att tina upp den så den ligger runt en serveringstemperatur på någonstans minus 2, ja, plus minus 0 i kärnan. För när ni skär den kommer bli så här, precis som smör när ni skär igenom den. Så smälter den så där härligt. Ja, ni vet. God jul på er. Alltså, wow! Kolla in det här havet av sötsaker. Har vi gjort allt det här verkligen? Ja, jag är typ glömt. Herregud, många saker. Kolla alla tårtor, chokladhuset. Oh. Men jag tror att vi behöver hjälp, va? Ja, vi kommer inte klara att äta det här själva. Nej, för jag ser ett gäng här som är hungriga, som tusan och sugna. Så välkomna in. Hallå, våra barn! Kom och hjälp oss! Kom! Det är jul! Kom, det är äntligen! De var inte blyga nu. God jul! Så, kom en till. Du smakar på lite churros här, Roy. Gör det. Ja. Jag tar lite av den här fina kransen här, Roy. Jag har ju berömt den så mycket, så måste jag äta den. Ja. Mm. Vad bra det här. Hur många härliga grejer vi har gjort. Var det gott? Ja! Ja. Nu ska det bli glassbomb. Smaka på det. Nu.